Lovad vare Herren. Må Antonio Maria Benavides vila i frid. Vila i frid. Ja, nu får han vila för evigt, stackarn. Nu slipper han frun sin för alltid. Gno på nu, Poncia. Skinande rent överallt, Poncia. Ja, annars så rycker Bernard av det varenda hårstrå som du har på huvudet, Poncia. Evigheters, Anna. Ge mig lite chips ur stället. Jag är så sugen. Alltså, hela huset ska dansa efter hennes pipa. Mm. Ja, nu väntar andra tider. Nu ska här sörjas. I 8 år nu, mormor. 8 år. Hur var ligger den? Bara lite grann. Ja. Se så. Ta. Ät ordentligt nu. Ät ordentligt, du lilla mormor. Tänk om Bernarda såg det nu, va? Vilket liv det skulle bli. Nej, men ta en näve till. Ja, då var det begravning, så de är inte hemma än på ett par timmar. Fast det är klart, hon såg väl helst att vi svalt ihjäl, bara för att hon inte behagar äta för tillfället. Den ragatan. Bernarda. Hon skulle kunna sitta på ditt hjärta och se dig dö utan några som helst problem. Hon har alltid varit snäll mot dig. Tror jag det? I 30 år så har jag städat och tvättat åt henne. Ätit resterna från matbordet och vakat nätterna igenom när hon har varit sjuk. Hon har spironerat på grannarna och rapporterat till henne. Vi har aldrig haft några hemligheter för varandra. Och ändå så säga, må du få ögonen urstuckna, förbannade kärring! Ja. Men ja, jag är en snäll hund, ja. Jag skäller på befallning. Woof! Och så biter jag folk i hälarna när de pussar på mig. Mina stackars söner, de sliter och släpar här på gården utan så mycket som ett tack. Men ändå kommer jag få nog. Och så ska jag stänga in henne i ett rum och spotta på henne i ett helt år. Twi, säger jag. Twi, Bernarda. Här har du för det och för det och för det och för allt annat också. Twi, twi, twi! Det som ligger där som en sån där ödla som ungarna sparkar på. Ja, för skräcködlor, det var de är, hon och hennes 5 fula döttrar. De duger ju ingenting till. Ja, ska vara då. Angustias. Ska vara Angustias då, den äldsta. Som hon har med första maken, men det är klart. Hon har ju pengar hon och det kommer man långt med. Bernarda! Vad gör hon här? Heliga Maria, Guds moder! Heder och syndare! Nu och i vår dödsstund! Amen! Jag försökte låsa inna, men hon är stark som en oxemodin. Ja, det krävs minst en stor stark kar för att hålla henne inlåst. Lås in henne! Tyst. Tyst, sa jag. Du kunde åtminstone se till att det var rent och snyggt här i huset nu när vi har sorg. Men det är som vanligt. Man skulle nästan kunna tro att ni tjänstefolk är av en annan sort än vi. De fattiga har väl sina sorger de med. Det glömmer ni bort för en bit mat. Äta bör man, annars dör man. Vad var det hett idag? Man får gå oss i den här värmen. Ge mig något att dricka. Är citrondrickan färdig? Ja, det är den. Var är alla? Blir det bara vi? Ja, alla begravningsgäster och släktingar. De skulle ju åka hem direkt efter begravningen. Tack och lov. Oh.
tyst, sa jag, Magdalena. Jag orkar inte längre. Ska du fortsätta gråta för att krypa in under bordet? Hör vad jag säger! Men jag tyckte att jag såg Pepper och mannen var i kyrkan. Jo. Det var han. Nej, det var hans mor ni såg. Pepper Romano var inte där. Jo, fast jag tyckte nog att... I kyrkan ska inte kvinnor titta på andra män än prästen och gör om det så är den bara ute efter en kopp. Jo, fast jag tyckte nog att... Herren var det lovat. Välsignad vare han och i evighet lovad. Antonio Maria Benavides, må han vila i frid bland de avlidnas själar. Må han vila i frid. I ljuset av de saliga och sälla. Vila i frid. Med vår barmhärtighet och alla själar på land och hav. Vila i frid. Låt din tjänare, Antonio Maria Benavides, vila i frid och skänk honom sällhetens krona. Amen. Ponsi. Tänk att hela byn kom till begravningen idag. Ja, och nu går de hem och skvallrar om det. Men det var ju fint av dem att komma i alla fall. Hela kyrkan fylldes med stanken från deras svettiga underkläder. Och giftet från deras onda tungor. Men mamma, säger inte så. Vad annat kan man säga i den här förbannade byn? Ja, då man knappt vågar dricka vattnet utan risk för att bli förgiftad. Adela, ge mig din sovfjäder. Varsågod, mamma. Jag tycker att det passar sig med den här idag. Samma dag som din far begravs. Ge mig svart istället och visa respekt för din far. Här, mamma, ta mig in istället. Och du då? Nej, men jag är inte så varm. Du kommer att behöva en. Nu har vi 8 sorgår framför oss. Här ska inte släppas in så mycket som en ljusstrimma från gatan. Det ska vara som jag murat igen, varenda fönster och dörr. Så var hos min far, min farfar och min farfars far. Under tiden ska ni förbereda på livet utanför. Jag har sparat 20 bunta linne där uppe åt er som ni kan klippa till och sy lakan och örngott av. Och Magdalena kan brodera dem åt er. Nej, det tänker jag inte alltid göra! Det kan varken klippa, brodera eller sy någonting och jag värjer att ni finns på den här råttan. Det är tradition av vad kvinnor får lov att göra. Ja, jag bryr mig inte om vad man får lov att göra. Så ska det vara i anständiga familjer. Nu är det jag som bestämmer här. Och du kan inte springa till din far och skvallra längre. Hon vill skämma ut oss för hela byn, mamma. Var är Augustus? Jag såg henne stå vid porten till kyrkan. Vid porten var ju du själv här. Jag skulle bara... Begravningsgästerna hade redan gått för... Det stod några män kvar och pratade. Men nu är hon här utanför. Augustus! Augustus! Ja, mor. Vad vill du? Vem pratar du med? Ingen. Tycker du att det passar sig att man flörtar med okända män samma dag som ens far begravs? Svara, vem pratar du med? Ja, svara! Din slampa! Men Anna, lugna dig, lugna dig, lugna dig! Utanifrån allihop, utanifrån! Angustias förstod säkert inte vad hon gjorde, stackaren, men illa var det, riktigt illa. Brås på sina fastrar. Hon var vulgära och inställsamma så fort hon fick en komplimang om någon. Ja, hon smitt säkert bara ut utanför kyrkan för att lyssna på männen som skvallrar och packar och setar. Ja, hon hade varit nyfiken av sig den flickan. Ja, vad pratade de om, du som vet allt? I förrgår natt så band hon fast packar och setas man i stallet och henne slängde de upp på en häst. Och? Hur hon satt där, alldeles barbröstad och... med håret utslaget. Och så hoppade upp en man och satte sig bakom henne. Och han höll om henne som han spelade på en gitarr. Och hon hade en blomsterkrans i håret. Och de var inte tillbaka förrän det var ljust ute. Vilken liten slabba! Som tur är den enda i den här byn. Ja, hon utsocknes. Ja, gudskelov. Tack och lov. Ja, jag vet inte var hon kommer ifrån. Långt bort ifrån. Ja, männen också. Kararna i den här hålan, de gör min sanning inte något sånt inte. Tycker om att skvallra om och slickar som upp. De pratar om annat också. Alltså, vadå?
Nej, det kan jag inte berätta. Och Augustias tjuvlyssning. Mm. Ja, det gjorde hon säkert. Du vet hur dela fick du reda på allt det här? Ryktet, Bernarda. Det sprider sig som elden. Ja, det var en liten fågel som kvittrade i mitt öra. Skvallertacka! Ja, inte kasta sten i glashus. Hur så? Ingenting. Ingenting alls. Ja, jag tänkte väl det. Bernarda, alla dina små söta lamm, de är väl giftasvuxna nu? Angustia, som borde väl vara en bit över 30. 39. Mm. Hon har aldrig haft någon fästman. Hon klarar sig bra ut. Mm. Ja, jag menar inget illa. Finns ingen i den här byn som duger åt mina döttrar. Här bor bara bondlurkar och fattiglappar. Då får du väl se sig om efter en kar någon annanstans. Prata mindre och arbeta mer. Slöf och allt! Hör du vad jag säger? Men det kan man inte prata överhuvudtaget. Litar vi på varandra eller gör vi det inte? Det gör vi inte. Du arbetar här och jag betalar dig. Inget annat. Ja. Nu kommer Don Arturo. Det gäller väl arvsskiftet skulle jag tro. Och så lägger min mans alla kläder i kistan och stoppar ner dem på som valmedel. Ja, men något skulle vi väl kunna skänka bort. Ingenting. Ingenting alls. Efter varför? Adelaide var inte med på begravningen. Märkte du det? Hon får inte gå ut för sin fästman. Hon får inte sminka sig ens. Det skvallras en hel del också. Mm. Hon är rädd för mamma, har du märkt det? Det är för att mamma är den enda som vet om historien om hennes pappa fick sina pengar. Varenda gång som hon kommer hit så får ni plika dem, du har inte märkt det. Visste du att Adelaidas pappa mördade sin första frus man för att kunna gifta sig med henne? Ah! Va? Och sen så kom han hit med henne från Kuba. Ja, då överger han henne. Han träffar en ny kvinna som har en dotter. Som han sen inleder ett förhållande med. Nya kvinnan, hon blir galen och dör. Herregud! Är det sant? Pappa gifter om sig med dottern, som är Adelaidas mamma. Vilket svin! Varför sitter han inte i fängelse? Därför att männen håller varandra i ryggen. Stackars Adelaida! Det här är inte hennes fel. Allt upprepar sig. Fy vad hemskt. Det bästa är att aldrig ens titta på en man. Jag har ju varit rädd för dem ända sedan jag var liten. Jag ryser bara vid tanken på deras håriga armar runt min kropp. Det är faktiskt tur att jag har blivit som jag har blivit så att ingen vill ha mig. Nej, Erik Manus hade ett gott öga till dig. Nu när jag fick veta att han var intresserad och satt jag upp en hel dag och en hel natt och en hel dag igen, men han kom aldrig. Det var bara skitsnack. Så fick jag veta att han hade gått och gift sig med någon i grannbyn. Som var helt ointressant och såg inte alls särskilt bra ut. Det spelar ingen roll, för hon hade pengar. Pengar och makt är det enda de bryr sig om. Och att man är en lydig liten hund som viftar på svansen så fort de knäpper med fingrarna lite.
gör ni? Ingenting. Och du? Var det bättre? Jag vet inte. Jag går runt och filosoferar och försöker tänka på någonting annat än att min pappa är död. Och så vacker idag i kyrkan med alla människor och all sång. Tänk att du svimmade i kyrkan. Det var varmt. Du var den enda som älskar pappa. Mm, men pappas släkt hatar oss, speciellt mamma. Allt detta skitprat. Jag står inte ut. Din klack är trasig. Ja, vad gör det då? Ja, du kan ju ramla och göra dig illa. Ja, vad bra, det är det. Var är Adela? Hon gick till hönshuset för att prata med hönsen. Pappa dött, hela den här sorgetiden. Du vänjer dig.
Nej, det gör jag inte. Det vill jag inte. Vad är det för liv vi lever? Jag vill inte fastna i det här huset. Jag vill inte bli som ni. Imorgon sätter jag på mig min gröna klänning och så går jag ut bland folk. Jag vill bara ut. Jag måste ge mig iväg. Men jag vågar inte för hundarna. Följer du med mig ut i hagen? Jag älskar stora öppna fält. Men det är så mycket flugor, spyflugor som äter upp mina ben. Jag tycker om hus också. Men det ska vara med öppna dörrar. Pepe Romano, han är en stor och hungrig björn. Han kommer att sluka er levande. Som om ni bara vore små, små korngryn. Endast en gång såg jag en man. Mina ögon blev som förvända, så som vinden gångar han. Stark och orätt, säker och segra. Han såg på mig och han log. Han tog min ros och log. Sedan gångade han förbi. Han gångade mig förbi. Tänk! Idag har arbetarna skördat hela dagen i den här hettan. Som ett eldhav ute på fälten. Värmen dröms inte om. Ingenstans är det så underbart som här så här års. Tänk om man kunde gå ut på fälten. Det kommer du aldrig få göra. Så är det. Jag önskar att jag var som dem. Då skulle man glömma allt som skaver. Vad har du att glömma? Alla har väl sitt. Var kommer arbetarna från i år? Från bergen. De var minst 40-50 stycken, hörde jag. De kommer med solbrända, vältränade kroppar. Och de svettas och dansar och står i ut på fälten. Och på kvällarna så roar de sig med kvinnor. Tänk, förr i tiden så var det ett bröllop i 10 dagar. Och så fick man en brudkista med sig full med massa saker innan man flyttade hemifrån. Som för oss. Vi har en brudkista, men den är väl i augustias. Angustia ska sy spetsar på sina brudlakan. Jag tänkte göra ett nattlinne av mina. Du skojar. Bara för mig själv att titta på. Jag behöver inte göra mig fin för någon. Mamma kommer! Flickor! Flickor, flickor, så. Ja, de här spetsarna blir underbara till babymönster och dopklänningar. Vi får se vem som får användning av dem först. Jag tänker inte sy ett stygn. Så kom och titta på spetsarna nu. De har er mormor och mormors mor knypplat och de ska gå i arv till er. Så vackert och omsorgsfullt gjort. Sinom tid ska ni också lära er att knyppla. Hellre dör jag. Födas till kvinna, det är det värsta straffet. Magdalena. Nej, jag mår inte bra i den här värmen. Låta hit en kanna iskallt vatten, Magdalena. Varför står hingsten fastspänd ute på gårdsplan? Så att han inte sparkar ner stallväggarna för oss. Ungstorna instängda i boxarna, det enda sättet. Vad hette idag? Tack och lov så blir det skadare mot kvällen när kvällsbrisen letar sig in genom fönsterspringorna. Jag vet att jag inte kommer gifta mig och jag kommer inte skaffa några barn heller för den delen. Behåll dina tankar för dig själv och sprid inte ditt gift här inne. Jag kanske vill arbeta och klara mig själv, eller hur? Det bästa sättet att behålla sina innersta tankar för sig själv, det mår vi alla bäst av. Lugn och ro, det är bra för sinnesfriden. Så, andas lugnt nu mina flickor. De skvallrar om oss i byn. Försöker de sprida falska rykten på byn så ska de få med mig. Men Anna, släpp ut mig, men Anna! Stackars mormor. Hon har en brås på, min mormor var likadan. Som tur är så har jag alla mina 5 sinnen i behåll och vet mycket väl vad jag gör. Pepe Romano är utanför. Kom, vi går ut.
Var ska ni gå? Bara ut en liten stund, mamma, snälla. Bara på innergården, kom snart tillbaka. Ja, mamma, förlovar! Adela, Adela, ska inte du ut och titta på Peppe? Nej. Tänk att Don Arturo kom redan idag, samma dag som begravningen. Har han ingen skam i kroppen, den kan. Kunde inte arvsskyttet vänta till nästa vecka? Mm. Tydligen inte. Angustia ser lyckligt lottad. Hon är en mycket välbeställd kvinna nu. Ja, det kan man säga. De andra får så mycket mindre. Det stämmer. Mycket, mycket mindre. Jag påpekar det. Låt mig slippa höra det flera gånger nu. Angustias! Ja, mor. Vågar du sminka mig? Samma dag som din far begravs. Han var inte min far. Det är lite fräckt. Min far dog för väldigt många år sedan nog. Du har mer att tacka Antonio Maria än din egen far. Det är tack vare honom du har en rejäl slant på banken nu. Vi får se hur det blir med den saken. Visa lite respekt om jag får be. Jag måste gå nu. Inte förrän vi har torkat bort sminket från ditt söta lilla ansikte. Lugna dig nu, Bernarda, lugna dig. Du har regler i det här huset och de ska följas. Men folk kan börja prata. Vad som händer om för hustaken intresserar mig inte. Det som händer här i huset räcker gott och väl för mig. Här kommer inget vare sig ut eller in. Nej, som händer? Ingenting. Det har du inte sagt. Det har du inte med att göra. Du, ta allting. Vi behöver ingenting. Inte en krona. Tyst! Så länge jag lever så är det jag som bestämmer det här i huset. Ingen annan än jag har uppfattat. Bernarda, var är min spetskarl? Jag tänker inte testamentera någonting till er. Varken den, eller ringarna, eller mitt pärlhalsband. Ta ut henne på innergården som får svalka sig, men se till att hon inte går för nära brunnen bara. Ja, hon går ut! Ja, det ska jag. Jag ska gifta mig, Bernarda. Men dina döttrar, de kommer aldrig att bli gifta. Ja, jag ska fara ner till havet. Det är det havet som jag vill bo. Nu ska mor vara tyst! Tyst! Jag tänker inte alls vara tyst. Det är så mörkt här. Ni tror inte att jag kan få barn. Bara för att jag har vitt hår. Buse, det kan jag. Jag kan få massor med barn. Barn, barn, barn. Var är era barn? Vi rullar ihop oss allihopa till ett vågskum. Alldeles svita i hår. Men här är bara mörker och sorg. Mörker och sorg. Bernarda, släpp ut mig. Jag kan inte andas. Jag ska gifta mig vid havet. Det är vid havet som jag vill bo. Thank you.
Adela! Kom ner, Adela! Ja, det är nog konstigt med den flickan. Ja, hon är ju spänd som hon hade en ödla mellan brösten. Vi vill inte vara med henne än hos andra. Nej, snart slipper i alla fall jag det här helvete. Jaha, är du säker på det? Jag är alldeles säker. Den som lever får se. Gud, kan vi inte öppna ett fönster eller någonting så vi får in lite luft? Ja! Det är åska i luften. Jag kunde inte sova i natt för att det var så himla kvar. Inte jag heller. Och när jag tittade ut genom fönstret så fick jag se Peppe stå och skaka galler utanför Augustias fönster. Och när gick han därifrån? Någon gång i två tider. Och hur vet du det? För att jag hörde er. Hans röst var inte att ta miste på. Om jag inte helt missförstod vad han sa så lät det nästan som ett slags frieri. Nej, du hörde fel. Ingen har varit där. Var det någon annan kanske? Ja, men var det någon som smög omkring utanför buskarna? Augustias är det första gången som han är här. Mycket, mycket märkligt. Ja, verkligen. Två människor som inte ens känner varandra bara ses vid ett fönster sådär. Och så vipsar de förlåt. Hör jag som att stöna och frusta som ett het hingst. Du skulle bra gärna ha varit på ett ställe. Men ingen. Det är ju så mycket som titta åt ditt håll. Så du får ju faktiskt ta och fortsätta och stilla dina lustar på egen hand. Din kåta slina. Fitta, fitta. Flickor, flickor, flickor. Han vill ha mig. Så enkelt är det. Mig och ingen annan. Ja, men det trodde ni inte var. Eller? Peppe Romano är kär i mig. Han sa det. Jag skulle vilja veta exakt vad hon sa. Ja. Berätta ni för dig. Han sa... Augustias. Du vet redan att jag vill ha dig. Du kommer att bli en bra och pålitlig fru. Bara om du själv vill det. Exakt som sa. Vad skulle jag svara? Ja, vad skulle du svara? Sa han verkligen så? I princip, ja. Han sa ju förstås en massa andra fina saker som jag inte tänker berätta för er. Han överröste mig faktiskt med komplimanger och kärleksförklaringar. Det var första gången jag var ensam med en man på det sättet. Är det inte lite udda? Att den mest eftertraktade ungkarl vi har här i min. Står utanför Augustias fönster och runkar vårt språk. Jag talar bara klarspråk, var det inte så då? Nej, inte riktigt så. Han stönar så gardinen i mitt rum fladdrar till. Är det inte rör kanske? Riktigt snygg kropp har han också, Peppe. Jag håller med dig. Tänk att den mannen, han är kär i mig. Va? Är inte det helt fantastiskt? Ja, ett mirakel. Stackare. Det vill ju ingen ha ju. Är det inte lite märkligt? Va? Att han har valt just dig. Hur kommer det sig? Va? Fråga honom! Jag behöver inte fråga. Jag vet redan! Det kanske är så enkelt! Pengar, Augustias! Han är kåt på dina pengar! Han älskar dem mer än någonting annat! Det vill han bara ha för sitt bekvämt liv! Första gången som Evaristo i kolonin stod utanför mitt fönster. Det var en stjärnklar sensommarnatt. För väldigt länge sedan. Berätta! Nej, nej. Och det är så länge sedan så jag kommer inte ihåg. Fast precis som Augustia så stod jag bakom gardinen i mitt fönster. Det var alldeles mörkt ute. Och alldeles tyst. Och ingen sa någonting. Men jag visste att han fanns. Jag bara kände det. Och det var tyst. Och så kände jag hur han kom närmare. Och närmare. Och närmare. Och helt plötsligt så säger han: Poncia, får jag röra vid dig? Och jag svarade: ja, Evaristo. Rör.
och hela min kropp den bara darra av otro. Och det rann som en rädd i hela min kropp. Berätta, Pansia, vad hände sen? Berätta. Sen? Ja, sen gifte vi oss. Ja, och sen började han föda upp fåglar. Kanariefåglar. Och sen blev han hemsk. Riktigt hemsk. Han sa så hemska saker till mig, så en dag, då fick jag nog. Då tog jag fram morten och så dödade jag alla hans kanariefåglar. Squeeze, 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 squeeze. Jag har gått i mors hårda skola. Japp. Ja, sen blev han snäll som ett litet lamm. Adela, kom igen nu! Adela! Ja, hon mår inte bra, den flickan inte. Nej, det är klart, hon sover inte ordentligt på nätterna. Hon är svartsjuk. Och... ja, så där det är... Jag trodde du hade gått och lagt dig eftersom du inte svarade. Jag känner mig inte kvar. Nej, men du kanske inte sov så bra innan. Jo, jag sov bra innan. Nej, men vad är det då? Men låt mig vara bara. Ja, men ursäkta att jag bryr mig! Ursäkta mig, jag hör på med. Jag vill vara i fred, har ni? Jag önskar att jag bara någon kunde få gå genom det här rummet utan att någon pratade med mig eller om mig, som om jag bara var osynlig. Gud vad skönt det har varit. Du, särskilt du, sluta stirra på mig med dina falska ögon innan jag sticker ut dem och slänger dem i grisarna. Adela, hon är din syster och dessutom den som älskar dig mest. Hon försöker styra hela mitt liv, vad jag äter, om jag sover, vad jag kommer för kläder och alltid samma visa. Åh, vad synd att ingen kommer få njuta av den kroppen. Åh, vad synd att ingen kommer få se dig i din fina klädning. Vänta bara. Jag gör vad jag vill med min kropp. Pepe Romano, inte sant? Förstår inte vad du säger. Mm. Tror du inte jag märkt? Tyst! Glöm honom nu, Adela. Du vet ingenting. Nu ska du lyssna på mig, flicka lilla. Det är nämligen så att vi gamlingar, vi har utvecklat vissa egenskaper som gör att vi kan se och höra genom tjocka väggar. Vad gör du egentligen på nätterna när du inte sover? Va? Va? Och varför ställde du dig naken med lyset tänt i fönstret när Peppe kom för att besöka Angustias för andra kvällen? Vad pratar du om? Du ska få ett riktigt gott råd, Adela. Du ska lämna din syster i fred. Om du är förälskad i Pepe Romano så får du ha tålamod. För jag tror, det här är vad jag tror, han kommer med säkerhet att gifta sig med Angustias. Men hon är lite äldre och lite skröplig och får de barn så överlever hon nog inte förlossningen. Och då är det din tur. Du är hemsk. Ja, det är bara vad jag tror. Då kommer han att gifta om sig med den yngsta och vackraste i byn, och det är du. Just nu så har han siktet inställt på din syster och det är ingenting som du kan göra åt det. Så glöm honom nu och framförallt, gå inte emot Guds vilja. Jag skiter i Gud och i vad du säger. Jag skiter i din gamla moral. Jag skiter i allt. Du, jag följer dig. Som din egen stora har du märkt dig. Sluta snoka och lägga dig i andras privatliv. Jag håller koll. Det är mitt jobb. Det är det jag får betala för. Du är så himla engagerad i Angustias helt plötsligt. Jag vill tjäna i ett anständigt hus. Varför skulle jag anförtro mig åt dig? Jag litar inte en sekund på dig. Vad ska du skvallra om härnäst? Att jag inte sover?
har en eld som brinner här inne, Poncia, och den kan ingen släcka. Allra minst du! Adela, sluta reta mig, för annars vet jag inte vad jag gör. Du kan skvallra för mamma. Det spelar ingen roll, det som ska ske, det sker, ingen kan hindra det. Lugna ner dig, Adela. Är du så förälskad i den karln? Jag älskar honom. När jag ser in i hans ögon så är det som om jag drack hans blod. Jag är inte rädd för dig. Inte för någon i det här förbannade huset. Förstår jag ingenting? Nej, ingenting. Vad pratar ni två? Egentligen. Va? Ja, vi står bara och diskuterar om huruvida jag ska gå och handla åt din syster i den här hettan eller inte. Mm. Ja. Men köpte du någon rors till mig då? Men det är väl klart jag gjorde. Det ligger på sängen i ditt rum, Augustias. Bra. Tack. Du säger ingenting. Det får vi se. Har skatt.
gård. Det är din plikt, kom ihåg det, Bertalf. Får jag säga något? Jag beklagar att du fick vara med om det här. Det är som det är. Augustias måste gifta sig omedelbart. Hon måste bort härifrån. Inte hon. Han! Han! Just det, han. Han måste bort härifrån. Men tror du han tänker hålla sig borta? Hur tänker du nu? Ja, han. Han. Ja, det är klart. Han kommer ju vara gift med Augustias. Tala klarspråk, människa. Jag känner dig allt för väl. Ut med språket. Du har alltid varit skarpsypen här. Du kan lukta dig till ondska på mils avstånd. Fast det är klart. När det gäller ens egna barn, då kan det vara lite svårt att se. Och nu är du blind. Är det martyrium? Varför tog hon fotografier, tror du? Vill du skämta med sin syster? Ja, det är det du tror. Det är inte som jag tror, det är så det är. Ja, om du säger det så. Men om det hade varit grannkvinnan mitt emot, vad hade du gjort då? Jag känner knivspets. Det är åska i luften, Bernarda. Det mullrar. Det är saker och ting i görningen. Jag vill inte anklaga dig. Du har aldrig gett dina döttrar någon frihet. Martirio är sugen på en man. Märker du inte det? Varför fick hon inte gifta sig med rike humaner? Jag har mina skäl. Jag beblandar mig inte med den släkten så länge jag lever. Hans far är bara en simpel knegare. Och vad är det för fel på det? Som jag sa, jag vill inte ha med den sorten att göra. Över min döda kropp. Nu är du föraktfull! Du vet hur mycket väl var du själv kommer ifrån. Ja, det vet jag. Nu är jag tacksam för att jag får vara här hos dig, Bernarda, och arbeta. Mycket tacksam. Det märks inte. Martirio kommer att glömma. Och gör hon inte det, så är det värst för henne själv. Du får ta allt om bakfoten. Inga stora saker gör. Skulle det vara det så stannar jag inom henne. Jag är inte så säker på det. Man vet ju hur folk pratar. Och de pratar. Ja, men man vet aldrig bara sluta! På horhuset kanske? Som för din mor. Min mor är död, Bernarda. Respektera det. Bihoran. Jo, jag tackar. Det är bäst jag tänker. Ja, precis. Var tyst och arbeta, det var du betalt för. Halv 5-tiden i morse. Halv 5? Ja. Då måste man vara tillsammans hela natten. Hon ljuger! Kan du vara snäll och berätta hur det ligger till? Peppe har gått 1 varje natt. Jag hörde honom också 4:30 i morse. Såg du honom? Nej, jag vill inte visa mig. Pratar ni vid fönstret mot gränden? Nej, mitt sovrumsfönster. Ja, men då? Vad är det som försiggår här? Ja, det vet bara han där uppe. Kan inte folk börja skvallra? Det gör de redan. Lyssna inte på henne. Vi har sorg och det ska ni respektera. Inte nog med det här! Det är en stor folksamling på gatan. Ponsia, gå ut och se efter vad som har hänt. Ni andra stannar kvar här inne. Jag höll på att försäga mig. Jag hade sagt sanningen. Att vilja är en sak, att våga är en annan. Du ville, men du kunde inte. Alla kommer snart att få reda på det. Jag har sett hur ni har stått och hånglat vid lagom flera gånger. Snart är han mild för evigt. Det kommer jag att sätta stopp för. Libradas ogifta dotter Elisabeta
Hon har fått ett barn, men hon vägrar att tala om vem som är far till barnet. Och för att dölja skammen så dödade hon barnet och så gömde hon det under en sten i skogen. Men det var några jakthundar som fick vittring och så grävde de fram barnet och så la de det på tröskeln till hennes dörr. Det är som om Gud själv hade ett finger med i spelet. Och det är en hätsk stämning där ute. De skriker att de vill döda henne. Nu springer hon ner för gatan och alla står och hejar på. Det är rätt, hon ska dö. Den som har syndat ska betala. Hoppas polisen gör slut på henne. Hon ska straffas för vad hon har gjort. Hon menar inte att hon ska döda henne. Hon ska dö. Det är rätt, slå ihjäl henne. Nej! Nej! Häll dig, Maria, full av nåd. Herren är med dig. Välsignad är du bland kvinnor. Välsignad är din livsfrukt, Jesus. Heliga Maria, Guds moder, be för oss syndare, nu och i vår dödsstund. Amen. Titta på min vackra ring, mor. En förlovningsring. Ja. Den är otroligt vacker, eller hur, Adela? Tre pärlor. Pärlor betyder tårar. Inte nu för tiden. Ingenting förändras. Är hon död? Det är bara Gud. I förlovningsringar ska det väl vara diamanter? Edel utan diamanter, det blir vad man gör det till. Eller vad Gud vill. Jag går ut en stund, det är så kvavt här inne. Jag följer med. Jag också. Jag med. Går ut på innergården. Och snart tillbaka. Jag har ju sagt åt dig att du ska prata med Martirio. Men hon har ju aldrig tyckt om mig. Jag vill bara lugn och ro här i huset, har du förstått? Ja, mamma. Speciellt eftersom du snart ska flytta. Ja, men det är ju inte en dag för tidigt. När slutade du och Petter prata med varandra igår? Vid halvet. Halvet. Jag pratade med. Inget särskilt. Jag vet inte. Det är som att han inte riktigt är närvarande när vi pratar, som att han... som att han tänker på någonting annat hela tiden. Ja, när jag frågar honom vad det är, då säger han bara, vi män, ni har våra problem. Och ni kvinnor, ni har era problem. Du ska inte fråga så mycket, Angustia, så ännu mindre sen när du har gifter med honom. Nej. Vad tyst när han pratar. Titta ordentligt på honom när han tittar på dig. På så sätt så undviker du en massa onödiga konflikter. Jag vet inte, men... Det känns som att dölja någonting för mig. Ja, jag får inte riktigt någon kontakt med honom. Ska inte tänka för mycket. Det löser sig med tiden när man lär känna varandra bättre. Och ställ inte så mycket frågor. Och låt honom prata, då känner han sig betydelsefull. Och framförallt, låt honom aldrig se dig ledsen. Men det känns inte riktigt bra. Jag kan inte riktigt förklara. Det är känslan jag har här inne. Det kommer kännas bättre med tiden, jag lovar. Mor. Ibland när jag tittar på honom. Då blir han liksom suddig för mig. Han försvinner bort. Som i ett dis. Kanske tror på att du alltid har varit lite närsynt. Ja, det är nog det. Kommer Peppe ikväll? Nej. Han har åkt till sin mor i stan. Då kan vi gå och lägga oss tidigt ikväll. Varsågoda.
steg framför sig. Den vita hingsten står fast bland mitt på innergården. Han lyser upp mörkret. Han ser som ett spöke. Och stjärnorna lyser klarare än någonsin. Det är helt magiskt. En helt magisk kväll. Du bryr väl inte om något så trivialt som stjärnor? Nej, jag är lite mer bekymrad om vad som pågår här och nu. Ser det också som det för dig? Har du låtit mig? Nu jag lägger mig då, mamma. Ona. Ska du gå och lägga dig redan? Ja, Peppe kommer inte ikväll. Mamma? Vad betyder det när en stjärna faller, om man säger Santa Barbara, det står skrivet med ljus av det ändlösa livet. Vad du än önskar, det blir dig givet. De gamla visste saker som jag glömt bort. Jag brukar alltid blunda när jag ser ett stjärnfall. Inte jag. Det är fascinerande när något som har varit dött i århundraden plötsligt får liv och faller ner. Vad har det med oss att göra? Det är en helt magisk natt. Jag skulle kunna stanna uppe hela natten och bara titta på stjärnorna och drömma mig bort. Jag fortsätter att drömma i sängen. Vi ska gå och lägga oss nu. Magdalena. Låt mig vara snälla. Se så. Ska vi gå och lägga oss redan? Godnatt. Godnatt. Kommer inte Augustens pojkvän ikväll? Fästman, nej, han har åkt till stan för att träffa sin mor. Godnatt. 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 Sitter du ensam? Ja, jag njuter av tystnaden. Pratar om honom, Sibyl? Nej, nej. Det finns inget att prata om. Inget att bita i. Vad har ni mer att tacka för? På det säger jag varken ja eller nej. För jag är rädd för konsekvenserna. Jag är rädd för dig, Bernarda. Är du rädd för mig? Ja. Jag är rädd för vad du kan ställa till med. Men en sak är säker. Du ska inte vara säker på din sak. Fullkomligt säker. Den blixten, den kan slå ner där du minst anar det. Jag vet vad jag gör. Vad som är rätt och fel. Det har jag lärt mig som barnsben. Så bra då. Jag går och lägger mig. När vill du bli väckt? Inte alls. Jag är trött. Trött efter. I natt vill jag sova och inte vakna förrän solen går upp. Men Ada, hon tror inte att något kan rå på henne. Hon vet inte vad en enda far kan ställa till med bland små ensamma kvinnor. Hallå, är det någon där ute? Hallå? Adela? Har inte du gått och lagt dig? Jag ska bara dricka vatten. Du då? Ska inte du gå och lägga dig? Jo. Snart. Vinden vänder sig ut i min bil. Blanka bågar gör havet. Som ett öga på glänt på kik. När stillheten ljuder tunt. Nu sjunger jag för havet tyst en sång. Det stora öga som är blick. I diningsrytmer och doft av tung. Beskådas jag av min lilla barn. Vita lam. Vi ska fara till havet och Myra makta vid din dörr och jag ska ge dig din. Mormor. Vem är du? Martirio, gå och lägg dig mormor. Ja, Martirio med sitt martyransikte. Vad har du dina barn? Jag fick det här idag. Vad är det? Ett lamm ser du väl, mitt barn. Bä, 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 bä
Hörrni, du lever ju inte fältet. Men Romano, han är en stor jättehärn. Han har krossat dig och dina systrar uppe. Nej, det är inte han själv. Polska. Adela! Spälteror. Adela! Vad är det? Lämna Peppi i fred, hör du det? Det ska komma från dig. Jag tänker inte hålla tyst längre. Det kan inte fortsätta. Men du är bara svartsjuk. Den mannen har ingen skam i kroppen. Men det han ser inte alls som Augustias. Han tar henne för hennes pengar. Men det är mig han vill ha. Han ska gifta sig med henne. Han älskar mig. Och jag älskar honom. Du behöver inte säga det en gång. Jag har hört det tillräckligt nu. Älskar. Tyst. Älskar. Tyst. Älskar. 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 Egentligen bryr du inte alls om att han är med Augustias. Men att han är med mig. Och shit, ser mig. Jag åtrår mig. Det var nu så fruktansvärt dåligt. Därför att du också älskar honom. Visst är det så? Visst är det så? Ja! Jag älskar honom så att det verkar i hela min kropp. Matteo. Rör inte mig. Du är inte min syster längre. Hör du det? Jag hatar dig! Du är min syster och kommer alltid att vara det. Och Peppe är min och kommer förbli min. Han kommer ta med mig härifrån, Matteo. Nej. De kommer döda mig precis som Elisabetta. Elisabetta! Om du inte glömt. Den här bilen. Det bästa är om de gifter sig. Jag bryr mig inte längre. Jag ska flytta till ett hus långt bort där Peppe kan komma och hämta mig. Det kommer du aldrig göra. Jag känner dig allt för väl. Jag kan få en stegrande häst på knä genom att bara vifta med mitt lillfinger. Tyst! Mamma kan höra. Flytta på dig. Var ska du någonstans? Bort från det här helvetet! Jag hatar dig! Jag hatar mamma! Jag hatar alla i här huset! Jag hatar dig själv! Flytta på dig! Adela har varit med Peppe. De har till och med legat med varandra. Jag har sett det med egna ögon. Visst! Nu om du rör mig så dödar jag dig. Din vidriga kvinna. Inte ett steg när du hör det. Är det så här det känns? När du slår och hunsar oss. Du får en kick av det, va? När du känner hur vi darrar och du har oss i ett fast grepp. Från och med nu lyder jag bara Peppe. Adela! Jag älskar Peppe Romano! Det är han och jag! Du inte fråga honom själv vad han är där ute vild som ett lejon och honom går inte att tämja! Herregud! Geväret! Hämta geväret! Släpp fram mig! Jag måste ut! Nej, jag ska inte någonstans. Du stannar här. Du är en skam för era släkten, ni förbannade hora! Och stick så slipper vi se dig nu mer! Där kommer vi få lida för allihop! Mamma kommer hämnas, var så säker! Nu kan du gå ut. Nu kan du försöka hem. Det är över nu. Det är slut. Peppe! Spar dina tårar tills du är ensam.
alla sjunka ner i ett hav av sorg. Men hon dog orörd, hörni. Bernarda, Albas yngsta dotter, dog orörd och obefläckad. Tyst! Tysta! Tysta!